Aj, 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 jävlar. Tappar helt kontrollen. Oh, vad jag... Jävlar vad han var självmordsbenägen alltså. Ja, de körde ihjäl varandra ju. Jävlar vad de kör. Aj! Frontalkrock med tacotrucken. Varmt tack tillbaka till ett nytt avsnitt av Fly från polisen-serien. Och då har vi fått in en bil som jag tycker är galet fet. Det är ingen av dem som står här framför oss, utan den står bakom oss. Vi har haft lite kul med den här också, som ni ser. Och det är helt sjukt att vi inte kan ha kört den här bilen än i serien. Nu har jag redan sett vad det är för sig i titeln. Det är en Ford Mustang. Hur kan vi ha missat den här bilen i den här serien? Det här är väl en av de... Ja, det är en fet jäkla muskelbil. Och jäkla vilken snygg färg det blev på den med. Ja, vad ska man säga? Det här är väl muskelbilarnas muskelbil. Nu kanske jag skapar lite krig bland er som gillar dem, men jag tror väl det. Jag har ju varit sugen på sån här Chevrolet, så jag tror den heter Z1 eller något. Det är också en riktigt fet muskelbil. Men det här är väl, Mustang är väl det man tänker på när man tänker muskelbil. Och så finns det några andra. Men det är helt sjukt att vi inte kan ha kört en muskelbil. Och kan vi bara ge typ en sekund till att den här bilen som jag har lagt in i efterhand, som jag laddar ner från den här sida och la in, ser typ bättre ut än bilarna i spelet. Alltså den här, ja, den här var fruktansvärt bra gjord. Men det är så med så väldigt populära bilar, då är det så pass många som gör det. Så då blir det ofta någon som är duktig på det, men kolla liksom. Oh, hastighetsmätaren funkar också. Den mullrar gött med. Egentligen borde jag ha lagt in ett mod så att man får mer ljud i bilen. Men nu blev det inte så, den låter ganska mycket ändå. Den är svinrolig att köra i alla fall. Vi får se hur bra den är på att klara sig från polisen. Det är så mycket kraft, så det är lätt att det spinner över. Det här, jag såg inte ens han. Okej, typ om vi jämför så här med en bil som faktiskt är i spelet sen tidigare. Med denna. De har ju gjort mer detaljer på den här än vad de har gjort på en bil som är original i spelet. Vilket är helt sjukt. I alla fall, vi börjar väl. Har ni inte sett den här serien tidigare, så ja, det är simpelt. Vi kör från polisen olika bilar och så ser vi hur långt de, eller hur många stjärnor de klarar. Vad jag tänkte. Skriv gärna kommentarer på bilarna vi ser i kommande avsnitt. Har vi missat någonting? Jag är lite sugen på att kanske köra en Tesla framöver. För de är väldigt, vad ska jag säga, populära nu och det är mycket snack om dem. Så jäklar vad bra den här går. Och bromsarna löper inte dock. Vi kanske uppgraderar dem lite. I och med att vi, oj nu skrapar vi. I och med att vi har trimmat bilen. Bilen kan gå sönder, så prejar de oss för mycket och vi krockar för mycket, så kommer den lägga av och då förlorar vi. Dock däcken är skottsäkra, för annars skjuter de sönder dem. Jävlar vad fet den här bilen var. Vi ska laga den och fixa bromsarna lite. Så att vi får bra förutsättningar här på en gång. Se om däcken faller där. Jag sänkte den också, jag vet inte, jag gjorde bara det av ren vana. Men jag antar att det blir säkert bra. Lite tråkiga fälgar kanske. De blir bra. Klipp här, så ska jag bara... Jag tänker att en sån här bil har nog rätt bra bromsar. Betydligt mycket bättre än vad den hade innan, som jag känner nu. Ja, nu bromsar den satan gött. All right, vi börjar väl med första stjärnan. Nu är problemet som vanligt att vi typ behöver åka till polisstationen för att få den. Det blir ju typ två stjärnor också, för man får det automatiskt på något sätt. Jag hade en liten plan på att köra en Chevrolet och denna, så att vi typ, alltså de får möta varandra eller vad säger. Att man testar båda i samma video. Men, jag vet inte, det tar ju tid att testa den ordentligt. Så att vi kanske får köra till oss lite med Chevrolet och se vilken av dem som är bäst. Nu har första polisbilen börjat anlända. Det är två till och med. Fan vad rolig den här var att glida runt med. Den spinner mycket i början och sladdar av sig, men när man väl kommer upp i fart så sitter den jävligt gött i vägen. Någon gång i livet vill man väl köra muskelbil. Nu drar det igång då helt enkelt. Och i början så brukar vi leka med den, bara för att det är typ två bilar och vidare. Jävlar vad den snurrar! Du, vi får se hur det här går. Ja, jag försökte. Jag har skickat i en turbo i den också, så att vi får ännu mer kraft. Jävlar vad gött den glider i vägen! Oh, nu blev jag övermodig här snart kanske. Håller de redan på att tappa oss? Jag är ju för fan... vid dem. Det här är typiskt muskelbygge, att bränna sönder gummit. Oj, oj, oj! Han hamnade i backen där alltså. Ja, men nu får vi kanske köra på lite. Oh, jävlar! Han kommer ju kappa oss! Hur fan hänger han på? Ja, så gick det ju för han.
Men det, okej, nu, han, okej, nu kör vi på riktigt då så att vi blir av till orange bil. Fan, orange på en bil, vad fan snyggt. Eller på denna. Dock, en sån här bil kan typ ha vilken färg som helst. Får ta lite lugnt i kurvorna. Jävlar vad trevligt vi glider genom kurvorna. Helt fantastisk bil. Satan vad den går. Och låter gör det också. Dock jäkla mycket bensin den här drar alltså. Jag har ju lite panik just nu över min bil. Alltså den drar snitt en liter milen. Jag vill inte ens veta vad en sån här drar i snitt. Sen när man gasar lite så försvinner det lite extra. Det är helt otroligt. Alltså jag tankar typ att var femte dag, var sjunde dag. Alltså. Aj, jävlar! Jag tappar helt kontrollen. Jag åkte bakrutan, det gillar jag inte. Nu var den inte lika cool längre. Vi måste toppa den här motorvägen sen. Jag vet inte vad en sån här går i. Den kommer ju inte upp i 300 va? Det känns lite väl. Den kommer väl upp i alla fall en 270 kanske. 250 borde den ju lösa. Alltså, de har gjort interiören galet bra. Oj. Spanna över lite. Nej, nu får vi bli av med de här. Så att vi kan göra oss på tre stjärnor. Fan vad de har inget på. Nu borde vi bli av med dem. Jo, vi löser nog. Vad slidigt det blev. Vi löser nog 280 med den här. Jävlar, oj! Jag tyckte det inte såg ut som att jag körde in här. Aj, måste vara fel på spelet. Min körning kan ju knappast vara fel på. Nej, kör. Så typ bara man. Fan, det kommer en jävla möter och så också. Två stjärnor är tuffare än vad man tror. Vi ska nog inte köra offroad med den här. Det känns som att det kan bli riktigt gallet. Men här kan vi köra. Äklar vad fin den är när den sticker vidare. Kommer den här. Den låter ju ganska mycket med, så vi kan ju knappast såhär smyga oss fram med den. Fan, är de från båda hållarna? Nu blev det lite offroad ändå. De ser väl oss ändå va? Eller? Oj, inte gasa nu för det hörs ju hela landet för fan. Nu är det massa poliser ute. Vi gömmer oss lite här. Ja, vi klarade det. Gött! Jävlar, jag måste bara igen, jävla snyggt de har gjort den här. Helt otroligt hur bra de har gjort den. Vi ska laga den i alla fall. Så att den får en ny chans nu. Mot tre stjärnor, och då kommer dessutom helikoptern. Nu vill jag testa lite motorväg. Så att vi får känna på... känna hur den går. Den är ju också trimmad nu, så det kanske går lite snabbare än vanligt. Just det, litet. Det blir lite kväll här. Blir det natt så blir det tufft för oss. Vi har dock aldrig kört på natten. Jo, RS6an körde vi väl lite på natten. Ja, vi får se vad det blir för bil till nästa avsnitt. Men en Tesla är jag sugen på. Vi ska åka till. Där kommer helikoptern. Bara för att det måste. Oh, de börjar panga direkt. De tvekar inte. Det gör inte vi heller, så att... Jävlar vad han skjuter. Vi måste se så att gubben ordrar eller vem som inte skjuter. Jävlar, så blir det så jävla tråkigt då. Det ska ju vara körningen som liksom antingen misslyckas eller lyckas. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte här. Jo, men det blev ju bra ju. Jävlar bra det blev. Fintar de gött. Så någonting. 8000 varv. Fan vad trevligt. Ah, han svängde ut framför oss. Fan, åkte rutan. Fan vad rutan här går. Det är frågan om vi ska ut norrut eller om vi ska höger eller vänster här. Kan vi köra hit? Okej, nu blir mot trafiken också. Ja, men det är ju... man får göra det som de inte förväntar sig att man gör. Nu ska vi se vad den går för. Här har vi jättefin raksträcka här. Åh, helvete också, de har ju blockerat vägen här. Oh, det gick
Ska akta han med. Ja, 250 var inga konstigheter. Körde 270 förut. Jag hade rätt bra gissningar om det. Ja, men okej, 300 löser vi snart. Det här var 300. För det är precis att den orkar. Men nu går det fan undan. Jag var tvungen att bromsa för han bara räkna sig. Akta dig för fan. Fan, de hänger på bra de här jävla polisbilarna. Oh, vad jag jävlar vad han var självmordsbenägen alltså. Kör mot trafiken, motorvägen. Och där har de blockerat. Bromsarna var inte optimala. Det kan jag... Trots att jag uppgraderade dem ännu mer. Aj, aj, aj! Nej, vi håller på att bli av med dem. Kom igen nu. Ska Shin här gömma oss? Nej. Sorry, sorry. Aj, aj, nej, oj. Ja, den är lite svår att kontrollera ibland. Ibland den har väldigt mycket egen vilja. Kör igenom här. Oj! Oj! Okej, låt det gå sådär. Åh, står en Aston Martin. Nej! Nu körde jag till missionet. Nej. Det här felet, det här misstaget har jag gjort innan. All right, vi återkommer alldeles strax. Så, jag lyckades bli av med det uppdraget. Vi får börja om på tre stjärnorna igen. Jag vet exakt det där misstaget har jag gjort tidigare en gång. När jag... Jag vet inte vilken bil det var. Jag bara, oh, en Aston Martin. Och sen bara smack in i uppdraget. Aj, vi får bränna lite för polisstationen då. De lär ju känna igen den här. En orange Mustang som har kört som en galning hela dagen. Nej, de får se över bromsarna på den här. Är de uppgraderade? Ja, de är fan uppgraderade. Okej, nu bromsar vi från 200 med. Okej, just det, de måste få syn på oss innan. Annars är det inte... Annars får de inte en ärlig chans. Fan vad den här var trevlig att drifta mig in i stan. Så vi får åka förbi han då så att han fattar att vi lever. Jävlar vad de är glada att skjuta alltså. Sorry, sorry, sorry. Oh. Jag ber om ursäkt innan jag kör på. Jag kände på att... Jävlar vad trevligt den går. Oj! Lite för trevligt. Och hela jävla bussen ut där, vet du. Jävlar goda kast. Så sen vi kan få ett gött vuxen polisstation här. Här kan man lägga god drift. Oh, okej, vi skrappar lite där, men det är okej. Jävlar, go. Jag har noll kontroll också. Oh, vi undviker spritmattorna precis. Trots att de inte påverkar oss, försöker undvika dem. Oh. Nu har vi han verkligen hack i häl här. Där kommer en till. Och där står de. Ja, oh, de körde ihjäl varandra ju! De är ju helt, de är ju galna på riktigt. Hänger de på, eller? Fan alltså. Vad kan vi hitta på mer? Jag tänker om vi kan hitta igenom en gränd eller något för att finta dem lite. Aj, aj, aj! Bresladden är svår, då är det mega kört känns det. Kör mycket svängar, för vi, jag tror vi tar svängarna bättre än de gör. Och där är det en Aston som är ute och kör. Jävlar vad de kör! Aj! Frontalkrock med tacotrucken. Det lever väl all. Så länge motorn lever så lever vi. Oj, du, det är nog gränsfall nu att ens rullar. Jävla pang-pang på oss! Fan. Nej, nu kör vi in med han också. Nu så. Nu flyger vi här alltså. Akta bil! Oh, hej på dig. Oh, nej, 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 nej! Aj, aj, aj! Vi tittar inte tillbaka för jag, han flög någon annanstans den gubben. Vi råkar ta emot lite. Jäklar vad bilen är sönder nu. Vänta, nu! Och in i parkeringshuset så är det klart. Jävlar vad den här måste låta ett PUS. Inte uppe i taket, för då ser jag helikoptern oss. Du kanske ska ha nosen utåt, för att vi behöver... Nej, handikappen tar vi inte. Så gör man bara inte.
Ja, lugn nu motorn. Jag vet inte, vi går ur så att inte motorn låter. Ser ni oss? Borde vi lösa tre stjärnorna? Nej, oh, nu startade vi där nere. Det tänkte jag inte ens på. Så ja! Där löste vi tre stjärnor. Oj, nu skjuter de någon annan. Ni skjuter på fel gubbe. Nej. Jag är här. Ah, ja, vi får la i oss an. Vet du, vi måste nästan ha så här rök från däckan. Tire smoke. Och vi vill ha något orange av någon slag. Det är kul. Om vi kan få ihop det. Är det här det närmaste orange ni har, eller? Där har vi orange. Eller var det lite mer gult, kanske? Det är inte hela världen egentligen. Ja, det här blir bra. Bara jävlas med polisen ännu mer. Oh! Flyger ner i B-huset. Ja, men då drar vi på fyra stjärnor. Det är ju nästan till omöjligt. Det är få bilar som har klarat fyra stjärnor, men vi kanske har en chans. Söka för polisstationen igen, hoppas att de inte skjuter ihjäl oss. Nu jäklar. Det är så här man ska hålla på med en Mustang. Det ska ju gå åt, alltså, ett par däck per körning. Oh, okej, okay, nu kanske jag ska sluta hålla på och jävlas med dem. Nu, oh, nu har de ju sned på riktigt här. Jävlar vad snyggt han tar kurvan. Det är helt otroligt. Oh, fan, den där lilla... Vad det nu var för klido eller vad det var som gled runt där. Den hängde på bra där. Oh, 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 oh. Jävlar vad det går. Shit, that was close. Oh, där åkte grillan. Jaja, då får V8-an lite mer kylning där. Oh, han bara dök igenom mellan husen där ju. Jävlar, när det kommer en bil här när som helst. Nej då. Oh, han blockerar bra där för oss. Den civilan. Det är civilpolis! Insatsstyrkan är med i jakten nu. De kanske inte har bästa förutsättningarna i själva jakten, men de lär ju panga på så det är duktigt. Motorn tar ju dock stryk av skotten. Oh, deras slag efter motorn. Fan, han hänger på den jäveln! Nej! Kraschar det. Jag tror spelet dog. Nej! Sådär, vi är tillbaka och vi har fått in en röd Mustang istället. Jag tänkte, okej, vi kan lika gärna byta färg. Så får vi lite variation på det. Vi ska smälla på fyra stjärnor igen efter en liten spelkrasch där. Spelet gillade inte när vi körde så fort och allt var bra. Men yes, nu är vi tillbaka igen och vi ska testa. Oh, vi flyger lite. Oh! Det får vara svårare att kontrollera nu. Eller man kanske kommer in där lite. Aj, sorry. Vi ska åka på polisstationen i alla fall så att de får syn på oss. Ska vi lägga en liten bred sladd inne i stan. Det här var den polisbilen som vi missade. Ja, utanför polisstationen finns det alltid några som står och redo att skjuta, gör dem. Där dog nog spelet igen, tror jag. Aj, aj, aj. Ja, det kan vara så att den bilen är problematisk i spelet eller så är det något annat, oj, som får det att strula. Men vi har kört på ett tag nu, vi har fått känna på Mustangen. Vad vill ni se för bil till nästa avsnitt? Vi kommer nog behöva avrunda här tyvärr. Men yes, vad vill ni se för bil till kommande avsnitt? Skriv jättegärna en kommentar. Jag funderar på en Tesla till nästa avsnitt, så ska vi testa det. Men yes, glöm inte att lämna like, skriv en kommentar, så får jag hoppas att spelet rullar på bättre nästa gång. Så, ha det gött.